Hejsan, kort video om elektromagneter. Ni ska ju bygga en egen elektromagnet med hjälp av ett 9 volts batteri. Två krokodilklämmor, en ledare här, isolerad koppartråd. Jag har satt fast den här med lite kludd. Och då ska jag också montera den här in. Sätta den i kontakt med krokodilklämman. Sådär. Och nu ser ni, nu fungerar inte magneten. Händer ingenting. Men om jag sluter strömmen här, då får jag en kortslutning. Och jag får ett magnetfält runt min spole här. Eftersom det är kortslutning så blir också batteriet varmt ganska snart. Det är så man märker att den är igång. Och nu ska vi se om den lyckas dra upp någon spik. Ja, vi ser där. Den lyfter en spik. Det är ungefär vad min elektromagnet klarar här. Så den är inte jättestark, men den fungerar. När batteriet blir för varmt så är det viktigt att ni stänger av elektromagneten efteråt. Så att det inte går någon ström. Nu har jag brutit kretsen. Okej, jag vill visa en lite effektivare elektromagnet. Här i bakgrunden har jag en ordentlig spole, 600 varv istället för mina 20 varv som jag har lindat runt den där. Istället för en liten skruv så har jag satt en stor järnkärna i och så har jag kopplat den här till en spänningskub där i bakgrunden som ger massa ström. Jag har inte vansinnigt mycket ström, men jag slår på lite ström och det räcker för att den här ska bli magnetisk. Så det här är alltså inte en magnet från början, men med hjälp av elektrisk ström så kan jag få den magnetiskt och det ser ni när jag slår av strömmen. Så ramlar alla järnspikar. Jag slår på strömmen igen. Och den suger upp alla järnspikar. Med hjälp av magnetfältet. Jag stänger av. Så fungerar elektromagneter. Väldigt användbart när man vill ha magnetism en liten stund. Genom att när man vill kunna styra magnetism. Det skiljer den från en permanent magnet. Det har jag också här. Den är ju alltid magnetisk. Så jag kan liksom inte få bort spiken här nu. Eftersom den alltid är magnetisk. Så det är skillnaden mellan en permanent magnet och en elektromagnet.